Skandalsparken delades ut av den dåvarande Sverige-ettan Milad Aschna i SM-kvartsfinalen mot Flemming Nielsen från Helsingborg. Nu har Aschna fått sin dom. Sparken kopplas till att det är utanför tävlingsområdet och att matchen är avblåst. Det är ju ett regelbrott och det är ju det som vi har valt att bedöma. Det kunde ha gått riktigt illa där. 2 år, är inte det lite i sammanhanget? 2 år är ju den maximala tid som vi kan utdela i den här typen av bestraffningsärende. Fanns det någon diskussion om att stänga av honom på livstid? Nej, det diskuterades inte. Flemming Nielsen är just nu på semester och har inte gått att nå. Men jag träffar hans tränare i Olympia Taekwondo Club, Dennis Simonovic, som kommenterar förbundets beslut. Jag själv tycker att styrelsen har gjort ett korrekt beslut. Så här berättade Flemming själv i 24 HD om sparken. Jag slappnar av och ska precis vända mig om och återgå till min egen match. Och då känner jag att han träffar mig ungefär brösthöjd i ryggen med en hoppande pushkick. Och jag faller ihop till marken och försöker resa mig och märker att jag har krasat till rejält. Men jag klarar inte det. Så att matchläkaren bedömer att jag behöver hämtas med ambulans. Så de fixerar nacke och rygg och jag hamnar på en bår. Sen åker jag in till sjukhuset i Malmö. Jag satt på coachstolen och coachade Flemming vid tillfället. Ja. Vad tänkte du när du såg det där? Jag blev mållös. Jag visste inte vad jag skulle säga för jag har aldrig sett något liknande innan. Flemming har problem fortfarande. Vad har han för problem? Han är ju öm i både rygg och nacke och har känningar efter det. Ömhet, stelhet. Vi har varit i kontakt med Milad Aschna och hans tränare, men de vill varken kommentera eller berätta om de kommer att överklaga beslutet eller inte.